Äntligen måndag, äntligen fred på jorden. Idag blir det en specialare här i programmet med en väldigt tung, tillika optimistisk gäst. Varmt välkomna till Börslunch. Yes. Måndag, löningsdag 25 maj. Löningsdag också för alla som investerar pengar i aktier eftersom börsen går som tåget nära nya rekordnivåer. Varmt välkommen säger vi i studion till Tommy Jakobsson. God vän, finanslegend, affärsman, bufflig dörrvakt, boxare och du har ont i halsen idag. Nallebjörn. Ont i halsen. Ont i halsen. Hoppas vi orkar snacka 20 minuter. Ja, nu kan jag snacka. Annars kan du med teckenspråk kommentera det starka börshumöret i världen. Jag kan ju bara ett uttryck. Ja, vad var det jag sa? Men du är ju strukturellt optimistisk. Jag är strukturellt optimistisk och jag har varit det egentligen. Det är verkligheten som har format mig. Jag flyttade upp, började i den här branschen 87. Då var det samma år som börskraschen. Sen var det fastigheter 91, dotcom 2000, finanskris, covid. Och vid varje tillfälle säger alla att nu går jorden under den här gången. Men den gör inte det. Alltså, vi har en fantastisk... Jag brukar säga, har vi klarat istiden som människor ska vi nog klara det här också. Men lite hett känns det ju. Du har ju gått igenom rätt många bubblor som punkterats. Även om livet går vidare. Är vi inne igen nu? Ja, men det är en intressant fråga. Jag tror framförallt när man tittar på AI-sektorn då, som ju är... Alltså fenomenet AI är ju definitivt ingen bubbla. Men sen när man ser vilka belopp som ska investeras från de stora tech-jättarna, det snackar hundratals miljarder dollar i vissa fall. Och värderingarna på bolag som Lovable och andra, jag har ingen synpunkt egentligen på värderingen, men värderingarna kommer nog justeras, det tror jag. Men själva tekniken är ingen bubbla definitivt. Apropå justerade värderingar, dagens snackis är att Kinnevik får en ny vd i Helena Saxon. Det här är ju delvis din värld, investeringar i små och unga bolag. Några tankar kring den rekryteringen? Det är väl lite grann ett halvt steg bakåt för Kinnevik. Som att inte, nu har Kristina har varit väldigt noga med att berätta om att man ska ha cashflow-genererande verksamhet i portföljen också. Så det är lite biased. Jordi är en väldigt god vän till mig, så jag är lite biased där. Jag tycker att han har blivit orättvist behandlad där, men money talks. Men ingår inte i jobbet, när man har så fina jobb, att bli kastad under bussen? Jo, det gör det absolut. Det är väl ju en klassisk mediestrategi jag har lärt mig, att man byggs upp som fan. Så när det står något positivt om mig, då vet jag att nästa gång smäller det. Ja. Hoppas Jorgi mår bra ändå. Jag försöker fundera på, man har ett börsvärde på kanske 17 miljarder, en kassa på 7,5 miljard. Kan du resonera kring hur mycket det är? Det låter ju kanske mycket för många, men ställt alltså, för att som man säger, och Kristina säger, att man ska investera i och ha några kassaflöden positivt kassaflöde in i Kinnevik i portföljen, då får man inte mycket för 7,5 miljard. Jag tror inte det räcker. Jag tror att det kommer att krävas mer pengar. Nyemissioner eller annat. Jag vet, det var någon kollega till dig någonstans som skrev att de till och med har potentiellt uppköpsobjekt, och det tror jag kanske inte. Men jag tror att Kristina Stenbeck är väldigt osentimental när det gäller, det har de visat många gånger, när det gäller att ta nya grepp. Så jag skulle inte vilja jobba på Skeppsbron 18 nu. Jag tror att det är inte så kul. Men det är bra att vara osentimental och ta nya grepp i grund och botten? I grund och botten är det bästa, en nödvändig egenskap. Ytterligare en förändring i techvärlden då. Delivery Hero pratar vi inte så mycket om eftersom det inte är noterat i Sverige. Men det är en svensk, Niklas Östlund, som är medgrundare och avgående vd. Han avgår eftersom kursen kraschat. Äger Foodora i Sverige. Rätt spännande verksamhet. Har du någon reflektion där? Uber har lagt ett bud i fredags, tror jag. Det spekuleras i att det budet ska höjas. Det finns ju... Jag kan inte businessen där. Men rent generellt så... Man lägger ett bud som ligger på börskurs. Det behöver per definition inte vara fel. Därför att det är många som har gått bort sig där, som har tackat nej till bud för att de inte är tillräckligt premie. Men den här aktien, jag vet inte hur bolaget går, men det finns väl ett skäl, antar jag, att aktien har gått i backen. Så att jag skulle nog ändå, utan att kunna särskilt mycket, ägde aktier skulle jag sälja direkt. Ja, jag antar att det är en framtidsbransch med många som vill spela och pressa ner marginalerna i den här typen. Jag tänkte på dig eftersom du köpte in det i Marshall, la ett bud tillsammans med Altor, och det blev ju en succéaffär för dig, eller hur? Ja. Hur var det att jobba med Altor, som har fått en del kritik på sista tiden? Jag vet, och men jag har ju hört också en del som tycker att de är svåra att jobba med och så vidare. Men jag är ju 100% positiva erfarenheter
Andreas då, Säverhäng som jag jobbade med, det var min motpart och vi jobbade tillsammans på allt. Och vi funkade som ler och långhand under de 9 månaderna som vi jobbade ihop med. Jag tycker de var jättebra. Men jag vet att det var en del gnäbb inomhus på Marshall. När allt kom in att de var jobbiga och de tittade på siffror. Och... Ja, jag tror att jag själv skrev en massa kritiska artiklar hos min dåvarande arbetsgivare. Men jag vill inte bli osams med Tommy riktigt än. Så vi byter ämne, eller vi byter till och med studio till Martin Bunge Meijer i Studio 2 som ska ge oss en nyhetsuppdatering. Tack för det, Gabriel. Nya förhoppningar i helgen om att Hormuzsundet ska öppna fick både Brentoljan och vetein att backa till under $100 per fat. Vi får väl se lite vad det slutar idag. Amerikanska börserna är nämligen stängda och det är Memorial Day, vilket markerar starten på sommaren i USA. Och då innebär det att de är stängda, så det blir lite tunnare handel i allt möjligt under dagen idag. Idag är det också första handelsdagen för Hexagons avknoppning av Octave på Stockholmsbörsen. Och kursen har pendlat ungefär kring 166 till 188 kronor under dagen. Den handlas ungefär nu i 167. Och tittar man då på den kursen och tar antalet aktier så blir marknadsvärdet cirka 45 miljarder. Octave ska faktiskt också upp för handel på New York-börsen och den väntas ske den 28 maj. Men dagens stora snackis är väl ändå Ericssons flytt från Kista till Hagastan. Den största kända kontorsuthyrningen som har offentliggjorts i Europa hittills under 2026 enligt Atrium Ljungberg, som tillsammans med Castellum verkar bli vinnare på den här affären. Rutger Arnoldskåren, som är stor i Kista, blir därmed av med Ericsson som hyresgäst och det känns lite tufft för det här området. Men kul för alla näringsidkare som finns också i Hagastaden. Lämnar över till Gabriel och programmet igen. Jag tror vi gjorde en kursgraf på KRM och Castellum eller Atrium. Lite skilda. Ja, beklagar, den har vi inte. Men ni får föreställa er en kurs som går upp och ner. Men om du har någon reflektion på Ericsson Kista eller fastigheter i stort? Nej, tanken som kommer, det är så mycket med finanser att göra, men det är väl att det var ytterligare en spik i kistan för Kista. Ja, finans... En gång i tiden tänkte man som ett finanscentrum. Ja, och ett Silicon Valley i Stockholm. Ja, exakt. Och det har ju inte alls... jag kan för lite, men det känns inte som att Kista är där man ska köpa kåkar. Nej. Brukar du köpa kåkar eller fastighetsaktier? Är det liksom en sektor? Nej, jag kan för lite. Fastigheter och medtech kan jag för lite om för alla. Skulle jag aldrig göra. Fastigheter är väl enkelt, de står ja, de står ju där, men ja, jo, de är enkla. Och sen tror jag alltid att räntan ska gå ner, så då är det ju positivt. Jag vill återkomma till räntan, men jag är nyfiken på vad du själv äger på börsen idag. Men jag äger ju inte börsaktier, brukar jag säga. Jag tycker det är tråkigt med börsaktier. Ta Truecaller som ett exempel, innan de noterades. Det var det roligaste bolaget att äga aktier, det tyckte jag. Alla Nonami träffar man ofta, de kan öppna och berätta hur det går, vad som händer. Och sen blir de noterade, då kan de naturligtvis inte prata med mig som utomstående. Man sitter och ser att kursen går från 140 kronor till 13 kronor. Och då är ju instinkten jag får då, det är att, liksom att det kastar mig på, liksom, om jag är 25 år yngre, åka en Voi när jag går lite fortare. Och det är åka ner dit och säga att kan jag hjälpa till med något, vad fan ska vi göra åt det här? Vi måste ju liksom fixa på grejerna. Och det saknar jag noterade miljö. Och jag förstår att det inte går, så det är inte ingen kritik mot någon. Men jag tycker det är tråkigt. Och jag tycker det är... Och jag menar Marshalls caset, och vi skulle notera oss då några år senare, tidigare då, som blev inställt. Och jag tror att det var där jag tyckte var kul med Marshall. Vi var ju med länge där. Vi var 10 år. 2005 gick vi in där. Vad blev det? 2003? Ja, så jag är 20 år. Och upp- och nedgångar. Många fighter mot Konrad som han hade. Och så att jag tycker att jag vill kunna påverka själv. Jag vill kunna bli kris eller problem, då vill jag kunna åka till kontoret och sätta mig själv och hjälpa till. Har du fått mycket skit för att du sa någonting i stil med att om jag någonsin pratar om att sälja Truecaller så har jag bett min fru ge mig en spruta? Ja, nej, men jag har inte fått mycket skit, men jag har fått många glåpord kastade efter mig. Tyvärr så snappar folk upp det. Jag har sagt någonstans här med mitt bankprojekt att om jag inte lyckas med succé så är jag den största losern i Stockholm. Så jag lär mig inte heller, tyvärr. Varför sålde du Truecaller ändå då, fast du hade mer eller mindre lovat att inte göra det? Sen ska jag sluta tjata om Truecaller. Jag känner så här fördomspodden. Av det enkla skälet att jag kände att jag förstod ganska snart att det klimatet som noterad miljö hjälper inte.
mig att kunna bidra positivt till bolagen. Hade jag suttit i styrelsen hade det varit en annan situation. Då hade jag säkert suttit kvar nu också. Och det hade ju varit ännu värre. Jag sålde mina på 55 någonstans. Men du äger aktier i Klarna. Ja. Varför det? Jag tycker det var ett spännande bolag. Det är ett spännande bolag. Jag köpte det här något år innan de noterades. Det är inte en jättepost, men det är lite kul tyckte jag. Och, sen har jag inte sålt det nu då, för jag tror ändå att jag ska sälja faktiskt. Det är inte kurspåverkande om jag säger att jag säljer. Men jag kommer nog att sälja det ganska snart. Men det har varit mycket administrativt krångel kring att hantera aktierna i USA, England och Sverige. Var det en dålig idé? Det kanske är lätt att vara efterklok. Men var det en dålig idé att notera sig i New York istället för i Stockholm? Ja, jag har nog varit inne på det många gånger. Att jag tror att det var ett misstag. Men Klarna är en väldigt, väldigt liten spelare. En väldigt liten fisk i en jättestor damm. Och för att få perspektiv på det brukar jag kan jämföra Klarna med Spotify. Spotify är Sveriges i värdet sett näst största företag. Investor är störst, de är 1,1 tusen miljarder. Klarna är värt på börsen ungefär 900 miljarder kronor. Spotify eller Klarna är värda 45. Ja. Och det är klart att och Spotify är väl inte den mest hypade aktien ändå i New York. Det är så stora volymer, så stora företag där så att du måste vara stor. Och Klarna är tyvärr, de är inte tillräckligt stora helt enkelt. Har Sebastian Siemiatkowski försatt sig i en förtroendekris? Är det vi ser på börsen? Ja, det tror jag. Utan det är ingen kritik mot honom. Men jag tror att det har varit en förtroendekris. Det har en aktie som har ju kollapsat helt. En del uppmärksamhet kring problem man har i kreditgivningen. Det där tar man åt sig i USA vet jag är väldigt känsliga för. Sen släpper man det, men minnet av det här sitter kvar. Så man hoppar till nästa tåg och tittar på. Så jag tror att om jag skulle ge någon slags prognos så skulle jag säga att jag tror att de har en ganska lång väg att vandra. Och kanske till och med krävs ledningsförändringar om man ska liksom få tillbaka förtroendet. Du skulle ha köpt Spotify istället för Klarna alltså? Ja, men jag hade aldrig haft... Jag hade ju möjlighet att göra det här 2005, tror jag det var. Jag träffade Martin Lorentzon och fick en dragning. Och då skulle det vara, bolagsvärdet var 550 miljoner. Och då är 900 miljarder. Men jag hade inte haft Klarna eller is i magen nog att sitta till idag. Jag hade sålt långt tidigare. Men det hade varit en bra affär. För att det gick dåligt länge? Ja. Men det är ju liksom... Där är väl, om man tittar där så han har ju lyckats hålla sitt ledningsteam ganska bra med de nya vdarna. Och han själv verkar vara bra team. Medan Klarna har haft skakats av bråk i högsta toppen med Victor och Sebastian i täten. Då. Så att de har gjort det är bara hatten av för Spotify. Jag tycker det är ett fantastiskt bolag. Vi har 3 aktier som vi snackar mycket om här i studion. En heter Sivers Semiconductors, en heter Silex, noterades nyligen, och en heter Episurf som anklagas för att vara en hypad håsaktie. Du ser Sivers här i rosa. Det är AI och coola grejer och fastigheter som har av någon anledning blivit tradingaktier. Springer Tom emot en tradingaktie eller liksom en sån här hypeaktie, eller springer du därifrån? Jag skulle aldrig köpa det. Jag menar, det här är ju ett typiskt exempel på idag heter det AI idag. Många pitchar hos mig och säger att man är AI-bolag. Vilket gör mig irriterad ofta, för man är inte ett AI, man använder AI. Men det gör ju till och med jag. Men ett AI-bolag jobbar ju med sin egen AI hela tiden och så har det i verksamheten. Så att jag tycker det här är ett... jag skulle springa från sådana. Det är för likt dotcom-bubblan här. Att alltså, då ska det alltid heta .com och då var det värt hur mycket som helst. Och idag ska det ha någonting med AI att göra. Många bolag byter namn för att få in AI i namnet på bolaget. Och jag kan för lite. Jag vet att många jämför det här med GameStop i USA. Absolut. Och i slutändan sitter ju småspararna med skägget i brevlådan. Du är ju faktiskt en rätt bra makrospanare också, tycker jag i alla fall. Har du några liksom övergripande ekonomiska spaningar att bjuda på? Ja, men jag brukar säga så här att anta att vi backar 5 år. Så har någon sagt okej, så här ser det ut 2026. Då är det krig i Ukraina, fullskaligt krig med Ryssland, Gazaremsan är utplånad i princip och Iran och USA i krig. Vad hade man sagt då? Jo, hade man sagt herregud, nu är det börskrascher på gång och det här kommer aldrig att hålla. Men börsen vill upp. Jag hörde av din kollega här att vi har 0,5% kvar till att sätta rekord på börsen idag. Eller i alla fall för en kvart sedan. Men det är till och med förlåt att jag avbryter, men breda OMX är på nytt rekord medan OMXS30 inte är det. Okej. Fortsätt, förlåt. Så att börsen vill upp, och jag tycker något som man missar ofta, ekonomer. Och det Anders jag gör ju en del poddar ihop på Ansborg. Och han är ju teoretiskt rätt i allting och jag kanske ibland är lite bättre på det praktiska, hur det ser ut i verkligheten. Och
Där är ju, och då ser man ju att börsen, man underskattar företagens förmåga att anpassa sig konstant som nationalekonomer. De förstår inte att svenska företag som har jobbat så länge i en öppen ekonomi som vi har, de anpassar sig efter förhållandena. Jag tycker det är helt fantastiskt. Vi underskattar ekonomins anpassningsförmåga, företagens anpassningsförmåga helt enkelt. Och det får Anders Borg-typer, eller lite mer teoretiska typer, att tro att räntan ska upp och allt men entreprenörer och optimister får rätt. Samtidigt är det ju dystert. Ja, men över tid så visar ju forskningen till och med, det har jag sagt många gånger, men att börsen slår ju alltid räntebärande oavsett vilka perioder du tar sen 1900 och framåt. Så kan du ta vilken 5-årsperiod som helst så har börsen gått bättre än räntebärande. Såklart. Fast med vissa perioder. S&P 500. Men över en 5-årsperiod, en valfri 5-årsperiod. Jag ska bara korrigera mig själv. Jag sa att breda index, GI är på rekord, inte PI för den som är väldigt noggrann med vilka index man snackar om. Men vi balanserar på rekordnivåer. Jag hade tänkt fråga dig om den osäkra konsumenten. Att du fram en graf på amerikanska konsumentförtroenden. Det här är från Rulles morgonbrev, visar att det är bra att köpa när konsumentförtroendet dippar. Men jag är också lite fundersam på att mycket går ju rätt bra i amerikansk ekonomi och konsumentförtroendet är dåligt. Jag funderar ibland om vi i media är lite för negativa. Jag vet att jag själv är för negativ. Ja, men jag är glad att du själv som representant för hela Sveriges medieindustri säger att ni har ett kollektivt ansvar här också. Det var så du menade, va? Ja, men det har vi. Alla ekonomer. Absolut. Nej, men om man tittar, du kan läsa DI, du kan se på Ekonomibyrån, du kan titta på Rapport eller Aktuellt. Och det är mest, jag tänkte igår på Aktuellt, det var inte en positiv nyhet. Allting var ett elände i världen och stod inför att falla ihop. Och det är klart att det inte är så. Däremot så sätter det avtryck såna här rubriker hela tiden med katastrofer och annat hos konsumenten. För vad ska man tro som konsument om man inte är så intresserad eller insatt och tittar bakom kulisserna? Ja, då tror man att det här är sant. Jag känner inte honom, men Peter Malmqvist, den som har följt hans råd har väl nästan ruinerat det. Jag har i alla fall missat uppgångar som är enorma. Möjligen kan jag tycka att jag själv och Peter Malmqvist är ganska kända pessimister, så det finns en tydlig avsändarflagg. Du ska inte ta det här som en sanning, utan det är en opinion i en debatt. Ja, men så är det. Men så är det ju. Men uppenbarligen är det så att om man tittar på annan traditionell medieroll, eller gammal media eller vad du kallar det, är ju att negativa nyheter säljer ju bättre. Det ger mer klick. Och därför har jag laddat upp med ett riktigt negativt klipp som vi ska titta på. Det är Alan Good som gästade EFN Råvaror, ett program jag vill slå ett slag för i måndags. Pratade om att även positiva nyheter från Mellanöstern kan följas av ihållande dåliga och höga priser. I'd say expect more. I think headlines are really going to drive this market, depending on what either the president is saying or what the Iranians are saying. You're going to see continued volatility as investors try to figure out which way the market is moving. What I would simply say is don't worry about the headlines, don't worry about the near-term price, but from an investor's perspective, just keep in mind that the longer the Strait of Hormuz closure drags on, the more damage that's probably likely being done to the global oil markets, and the more likely that you're going to see higher prices for longer. Helt enkelt, titta gärna på hela råvaror från i måndags, kommer ett nytt avsnitt i eftermiddag också. Men väldigt kort reflektion, han säger att skadan är skedd och priserna kommer att hålla i sig högre än vad man... Ja, samtidigt så säger Acko någonting som han heter, vd för SAS, för en vecka sedan, att han kan garantera att inga flygningar påverkas under sommaren. Men däremot efter augusti-september någon gång om händer. Så att det är klart att jag lyssnar mer på honom än jag lyssnar på en råvaruanalytiker. Men nu återkommer vi till det här. Anko van der Werf på SAS, duktig företagsledare, anpassar sig, köper in saker, löser problem. Teoretiker har den för dyster. Ja, men jag menar, vi hade samma situation med covid när jag jobbade med Marshall då. Vi fraktade ju ganska mycket från Kina. Och vi räknade med att en högtalare kostade ungefär $1 att frakta tidigare innan det. Sen när covid bröt ut då kostade det ungefär $10 per, alltså det blev 10 gånger dyrare. Och då började man titta efter alternativ och då visade att flyga hem grejerna istället. Vilket är ju sämre för miljön såklart, men det blev ju betydligt billigare än att frakta per båt. Så att en entreprenör och företagare letar konstant efter positiva tecken och kunna göra någonting. Det är så. Så är det, och det är därför du är här. Huvudnumret i vår diskussion är att du är entreprenör och företagare med en ny grej på gång, nämligen en bank. Den ska heta Sinova med Z. Ja, varför? Tråkigt om du tappar rösten precis när du ska berätta om din nya bank, Tommy. Vi får hoppas att du håller
Några minuter Det funkar. till. Jo, det här är ju en tanke som föddes då, jag har sagt några gånger, på en solstol på Mallorca i förra sommaren. Jag låg och funderade på Zenit. Hur tusan ska vi gå vidare med Zenit? Hur ska vi göra det till en... Och Zenit är ditt investmentbolag. kan man säga. Ja. Och vi har ju så att vi har 20 bolag ungefär i portföljen. Hur ska vi ta nästa steg och inte bara drunkna i alla så kallade VC-fonder som finns, som ju finns 10 på dussinet nu. Eller 12 på dussinet. 13 på dussinet. Mer än ett dussin här. Ja, men det är ju... Och sen så gled tankarna över på banksidan. Hur ser det ut ofta? Vi har problem med många bolag med banker och krediter. Och då såg jag framför mig bankmarknaden så ut egentligen dela upp i 2 delar. Det var storbankerna som är fantastiskt bra för Vattenfall, SAS, Ericsson, stora bolag. Det var nischbankerna som lånar ut pengar på folk som inte borde låna pengar. Men de har bra marginaler, många stora kreditförluster. Men det här segmentet mitt emellan, SME-bolag som vi definierar som 5-250 anställda, har ju alltid problem. Och jag förstår samtidigt då att jag sa att stora banker, de klart att de inte ska... Att de väljer att jobba med stora företag istället. Vi jobbar lite med myggan medan du snackar, men fortsätt du. Ja, så att det är ingen kritik mot dem egentligen. Däremot så de tjänar ju tillräckligt med pengar ändå, uppenbarligen. Men så jag köpte en utredning av PwC för 10 miljoner. Det var mycket pengar, men det var värt varenda krona. De gjorde en marknadsundersökning och lite hjälp med strategier och annat. Men det intressanta från den, det var egentligen att de gjorde en undersökning som är enligt dem statistiskt säkerställd. De frågade 300 småföretag. Hur ser du på din bankrelation? Jo, då säger 9 av 10 missnöjda. 6 av 10 säger att jag är beredd att byta så fort jag får ett alternativ. Och de här 6 till 9 av 10, det är ungefär en marknad som man kan beräkna till 100 miljarder i nettointäkter i Sverige, som inte idag trivs där de finns. Och då föddes den här tanken då att starta Sinova. Sen hade jag ju inte någon aning om hur, det kanske är en entreprenörs dilemma också, hur komplicerat det skulle bli. Regulatoriskt och så. Ja, och men vi gjorde i alla fall, så vi fick slutrapporten i februari. Nu har det gått väldigt fort, vi har anställt vd, vi har börjat anställa människor. Vi har ett helt komplett banksystem klart, byggt i Lovable, vilket jag brukar träffa Lennart Ågren från Sveabank. Jag sa till honom i helgen att det är ju den som startar ett finansiellt företag före 2023 är ju obsolet idag, för det har hänt så mycket med teknikutvecklingen. Så vi har byggt så vi kommer att vara väldigt, väldigt bra. Och vi kommer starta nu i juli med rådgivning och i september med utlåning. Jag hittade, Finansinspektionen kom faktiskt med en rapport idag om bankbranschen. Man säger bland annat att lönsamheten minskar. Jag fastnar för den här bilden. Det här är marknadsandelar för hushållsutlåning, alltså inte det du ska jobba med. Men det är 10 år mellan staplarna. Så man ser ju dels att storbankerna dominerar den här marknaden helt och hållet. Ja. Men samtidigt att på 10 år har ju de dominerar lite mindre i alla fall. Så det finns utrymme för uppstickare. En annan banker vi snackat mycket om är att storbankerna har 0 i kreditförluster. Ja, det är ju inte sunt naturligtvis att de har 0. Men det verkar ju Handelsbanken aldrig där, tror jag, när man kommer med sin rapport. Men det beror ju delvis på att de återlägger en del kreditförluster man tagit höjd för tidigare som inte blev det. Men det är klart inte sunt. Samtidigt med det sagt, nu ser jag lite som att jag försvarar storbankerna, men att om du är en investerare och du investerar i ett bolag, du kan få 10 gånger pengar om du har tur. Mm. Men en bank lånar du pengar till dig, i bästa fall får de tillbaka pengarna. Så att med ränta i och för sig. Med ränta, men det är 5-6% och 10 gånger pengarna är något helt annat. En begränsad uppsida, om vi säger så, för att vara försiktiga. Och det där gör ju att jag tycker man får en diskussion kring också, vad är bankernas roll i samhället? Och det kanske inte är att liksom att finansiera ett entreprenörsvärld. Där har jag sett att det finns en lucka för oss. Och jag har träffat mycket folk, jag jobbar med entreprenörer hela tiden. Och vi sitter ju på ett kontorshotell nu och jag har gått runt där och pratat med det är mycket sådana bolag som sitter där. Och det är ju en jättestor marknad här. En fråga bara. Du har sagt i en intervju, tror jag var i det digitala, att du ska låna ut mellan 5 och 15 miljoner kronor och att du har 500 miljoner i kassan ungefär. Det blir 50 lån och sen är det färdigt. Det låter lite lite. Ja, men det är år. 2026. 2027 blir det annorlunda. Då tar du in en till. Ja, det hoppas jag. Nu ska vi få skeppet och visa att det funkar. Och sen så nu ska vi ta in 150 miljoner nu då. Sista frågan då. Funkar kapitalmarknaden för entreprenörer idag? Eller nej, det är helt klart nej. Roligt att du
angriper problemet. Ja. Önskar varmt lycka till och framförallt stort tack för att du kom hit. Tack snälla, det är kul att vara här. Jakobsson. Jättekul som alltid. Och som alltid så fortsätter vi med nya Tappra Börslundssändningar imorgon igen 11.45. Då ses vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.